Do you think there's going to be new products that we actually could see as pleasure in the future, like bugs? Seaweed has a serious future ahead of it. Scientists, I think, would have quite an interest in it as well. Subconsciously, you think that there can be real potential there. If you went maybe to a different area, you're more likely to find a relationship. You go to America, you find a really nice relationship. But the goal with the trip is not a new relationship, right? No, but it's what happens. Jag heter Paul Svensson och till vardags är jag kock och kreativ ledare på Fotografiskas restaurang hemma i Stockholm. Men i den här serien ska jag ge mig ut och se vad som händer i kök på andra håll i världen och försöka få syn på vad som väntar runt hörnet. Vad kommer vi att äta? Hur kommer vi att äta? Och framförallt, varför? Det finns flera skäl till varför vi i framtiden sannolikt kommer att äta andra saker än vad vi gör idag. För att maten ska räcka till alla, för att vi ska må bättre och för att planeten ska göra det också. Just nu jobbar forskare och entreprenörer för högtryck världen runt med att ta fram morgondagens råvaror. Bill Gates och många med honom investerar i nya startups varje år. Och de alternativa råvarorna börjar så sakteliga ta sig ut på marknaden. Men hur står sig dessa nya produkter mot de som redan finns? Vad sägs om kött utan djur? Majonnäs utan ägg? Eller en räka som egentligen är en alg? Det känns fantastiskt att vara i en sån här stad. Det är som på något sätt en smältdegel för dels mycket kunskap och mycket forskning som sker här. Mycket framtagande av både liksom modern gastronomi, men det finns också otroligt många bra restauranger här. Oj, för larvarbrant. Bilen åker knappt upp. Kolla! Det är bara skidorna som saknas. Vi är snart uppe vid toppstationen. Ja, nu är vi i Mission i San Francisco. Det är en ganska skönt område med lite härliga hus. Det finns väldigt mycket sköna mexikanska restauranger längs med vägen här. Vi ska faktiskt fram till ett företag här framme som heter Don Bugito. Som definitivt inte håller på med sånt som vi är vana med. Utan det är lite framtidsvisionärer och sysslar med saker och ting som vi kanske kommer få se på tallrikarna framöver. Are you Monica? Hi, I'm Paul. How are you? Nice to meet you. You got just in time, taking these guys for a little roasting. What's this? Insekter. Kan det vara framtiden? Faktum är att insekter redan är vardagsmat för omkring 2 miljarder människor. Och enligt en FN-rapport är insekter verkligen bra mat. Hälsosam för oss och resurssnål för miljön. How come insects? Why? Why not? I'm originally from Mexico. Is this very common in Mexico? Or? Well, not farm insects, but we have like over 500 different types of edible insects that we gather. So you collect it from the we nature? gather from the nature, from the wild. These guys called superworms. Superworms. Here's you try it. Ur näringssynpunkt är insekter rena proteinbomben och innehåller dessutom B-vitaminer, järn, kalk och nyttiga fetter. Kanske är det största hindret för många det mentala. Om man bara blundar och funderar över vad det smakar så är det ju faktiskt en oerhört god snacks-feeling. Lite moderna chilinötter, kan man säga det? A lot of flavors. Yeah. This would be, excellent to flavor things. Yeah, with so it. this one also has some just fresh lime juice and dry pepper. Yeah. This one doesn't have anything. It is pretty much really rich in flavor. Flour, nutty, corn. Yeah. Do you think this is the future food? Yes, it is. Yeah. Definitely. No doubt about it. The way that we farm poultry, cattle, fish doesn't seem to be sustainable, so something would have to come in. How far away is it? 10 years, you're going to see this everywhere. You sure? I'm sure.
område som heter Castro. Fantastisk farmers market med allt möjligt. Feels good with vodka? Yeah, it does, doesn't it? Jag tror det här är livsfarligt. Det känns inte så starkt, men det är nog livsfarligt där, tror jag. Anything specific that's really my good? favorite, the standout's the chili chili. It's kind of like a breakfast dish almost. It's got like eggs that are fried. It's really good. Is it like scrambled eggs in between? Or? You can you can have it scrambled or you could have it over easy. I like it scrambled. Varje år värper alla världens höns runt 1,3 triljoner ägg. Det är alltså 1,3 miljoner ägg. Och oavsett om du bor i Malmö, Bratislava eller San Francisco har majoriteten av de där äggen samma typ av ursprung. En mekanisk och resurskrävande industri byggd på hönor som lever hela sina liv i bur. Att hitta en äggersättning ses därför av många som något som borde kunna revolutionera hela livsmedelsindustrin. Paul, Jordan, nice to meet you. nice to meet you. Welcome. På Hampton Creek är man en god bit på väg. Här har man hittat ett sätt att ersätta ägg i produkter såsom majonnäs och småkakor till exempel, med en kanadensisk gul ärta. So a big part about what we do is we ask big questions in food. What would it look like if we started over? Let's explore the plant kingdom. There's about 400,000 plants out there, and we've only explored about a fraction of that for food. And we thought, let's look at the other 90%, things that have never been explored, and see which ones have a great functionality in food. These guys bring in thousands of plants every single week to see if they're going to work in dressings, in baked goods, and pasta. And once they find those, then they pass it on to our chefs. What actually is it that you replace in these products that actually exists? Yeah, so right now, you take mayo right now. A chicken egg acts as an emulsifier. Yeah. So we found a Canadian yellow pea that acts as an emulsifier. It binds the oil and water together. But the beautiful thing about it is it saves about a gallon of water per jar of mayo. And all these are made out of this yellow pea, That the Canadian yellow That's right. pea. Yeah? That's right. Oh, it has a similar smell. Let's see. It's a really nice texture. It's more foody in a way. I would say I'm not a mayo person, but You are a chef though, so we'll take that. det som är så schysst med det här stället, det är både nutid och framtid. Alltså man gör redan idag en produkt som säljs för njutningens skull, och samtidigt så gussar man på det här mervärdet att det faktiskt är hållbart eller sustainable. Så att varje gång du köper en förpackning så bidrar du till en bättre värld. Det finns ju ingenting som är vassare idag, skulle jag vilja säga, på den här Whole Foods-marknaden. Den hetaste framtidspotatisen är kanske ändå det artificiella köttet. Enorma pengar investeras varje år för att företag som till exempel Beyond Meat och Impossible Foods ska förvandla växter till kött. Eller ja, inte riktigt kött, men i alla fall något som ser ut, luktar, smakar och beter sig som kött. Fast de ballaste forskarna är ändå de som jobbar med in vitro. Kött som faktiskt är kött, fast odlat i ett labb. Okay, so we're in your kitchen now. In my kitchen. Det här är Sveriges första forskare på laboratoriekött, Julie Gold. We try to look at what happens inside of the animal's body, what happens in a developing animal, how are the muscles formed, and then how are muscles enlarged. And we try to mimic those processes using the actual cells that are retrieved from the animal's body. Alltså jag måste ändå medge att det känns lite märkligt det här ändå. Labbodlat kött, jag är ändå kock. The focus of what we've been looking at so far is to provide one of the raw ingredients for chopped meat, not to actually grow mince meat, thank you, not to actually grow like an entire steak or something like that. Den här forskningen är visserligen ännu i sin linda. Men i augusti 2013 presenterade den holländska forskaren Mark Post en ätbar, labbodlad hamburgare som i tid och pengar kostat närmare 3 miljoner kronor att ta fram. Så hur nära är vi egentligen? Och är det realistiskt att det artificiella köttet blir ett storskaligt alternativ att räkna med? In general, we've come just millimeters. On the other hand, Mark Post's proof of concept 2.5 years ago about having the hamburger was a very, very, very important milestone for this whole idea of cultured meat. Maybe cultured meat, if it comes to be, it'll be one alternative, and the plant-based products will be other alternatives, and the insects will be other alternatives. And I just think we're going to have to use everything, and we can't just put all of our
money in one pot. We need to spread it out. Jag har mött upp min vän och kockkollega Philip Tessier på The Perennial här i San Francisco. En nyöppnad restaurang som har hållbarhet som ledstjärna i allt de gör. Philip har jobbat i många år på The French Laundry, en av världens mest kända restauranger. Jag är nyfiken på hur han tänker kring det här med framtidens råvaror. Vad skulle han själv kunna tänka sig att sätta upp på menyn? I was actually curious how you think about lab meat. Is that something for you? Is it a yes or is it a no? You know, the mindset behind it, I'm sure is the right one. You know, where it's like we want to have a sustainable future, but I think we're better investing in the people who do sustainable farming. I never tried it myself, but figure it's really delicious. Would you give it a try? Perhaps I might call it something else. Yeah, instead of lab meat. Yeah. Yeah, but it wouldn't be my first choice. No. Yeah. Someone told me today that we just look at maybe 10% of all the plants that actually exist in the nature. Do you think the balance is going to change when we actually realize there's so much more to use? I hope so. I mean, I think, we're probably both the same. You get a new ingredient in the kitchen and, it's like a whole new world opens up of what flavor can this present in my food, and you really are able to develop a whole new way of cooking with new flavors, new ingredients, and it diversifies your food, and guests love it. They love to come in and find and discover new things the same way we do as chefs. Jag kanske ska ha en bärs, eller? Ja, det tycker jag. Jag som grillar, ja. Nu står jag här i Oakland. Vi har hittat den här härliga familjen här som ska få bli mina försökskaniner. Vi ska helt enkelt göra en amerikansk barbecue, fast vi ska byta ut en del av produkterna mot future food helt enkelt. You got the beer already? Yeah. We have a few things here for you. Super worms and some crickets together with some pumpkin seeds. Do you want to try these? You gonna try? Okay, here you go. You ready? Yeah. Nice big one there. Does it have a flavor? It has lime flavor plus a little bit of heat. Would you like to try? All right. Anyone hungry? Oh yeah! Let's go for it. Whatever you want on it from there. Cheers. Enjoy. Here we go. Thank you. You're welcome. I think sufficiently so. Yeah, it's good. it's not bad. There's some it's good. vegetarians who don't want it to be too meaty. The search for, the right looks, the right texture, actually the right color of the meat as well, to be as similar as possible to the natural stuff. Yeah, and some of the veggie burgers just fall apart. Yeah. Yeah, I think I saved a little surprise actually for you. The bread you had is actually made out of cricket flour. Is it? Yeah. Don't say that. Don't say that. You okay? I don't want any more. You don't have to eat anymore. I'm gonna have another one. Oh my God. god. Trying to get away. Jag glömde med att stänga av grillen också. Tänka i nya banor kan man göra på flera sätt och utifrån olika perspektiv. Somliga skapar produkter som liknar de vi är vana vid att äta. Andra menar att människor behöver vänja sig vid att äta helt nya saker. Det gäller bara att klura ut vad som blir bäst i det långa loppet. För oss och för planeten.